Nickelodeon är kanalen när barnen själva får välja. Vi vet, för vi har frågat dem. Nickelodeon, kanalen när barnen själva får välja. Trött och skakig? Har du fått din ranson humor idag? Smile, fucking douche. Comedy Central ger rätt dos livsglädje varje dag. Comedy Central, nu äntligen i Sverige. Starten 1 januari varje dag från 19.00. Det är inte alltid lätt att vara en gift trebarnsfar. According to Jim, nu på Comedy Central.